det här året. Och jag heter Ulrika Gustafsson och jag är chef för Stadsarkivet. Och det här föredraget spelas in, kan vara bra att veta. Och det betyder att frågor, det tar vi i slutet på föreläsningen, tänkte vi. Och jag kommer att berätta då hur man gör för att höras. Något kort bara först, som jag ska göra lite reklam om kommande programpunkter. Och det är att vi har ett föredrag om, som är titulerat Bland änkor, tjuvar och rådmän. Domböcker berättar om kvinnors och mäns arbete i Västmanland på 1700- och 1800-talet. Det har vi torsdag den 19 maj 2018. Och sen har vi en kyrkogårdsvandring den 16 juni. Också en torsdag klockan 18 med Rebecka Svensson. Kyrkogårdskultur, seder, sägner och gamla Västerås själar. Så det får man höra om då. Men nu ska vi få lyssna till arkeolog Jonas Ros som kommer från stiftelsen Kulturmiljövård. Och som ska berätta om vikingatid och medeltid och verk i Västerås. Och vad nya arkeologiska undersökningar har gett för nya perspektiv. Kanske omtolkningar av gammal kunskap, vem vet. Varmt välkommen. Tack så mycket. Ja, så här, jag tänkte prata om det här. Västerås och lite om kungamakten och kunglig närvaro. Som institutionerna och de äldsta aros och stadsdefinition. Som undersökningar i Västerås och sen 1200-talet då staden expanderade. Förklaringar till det och så lite om regleringarna som skedde under 1600-talet och kyrkorna och domkyrkostaden. Det blir lite ett stort grepp. Så det blir lite överskådligt olika perspektiv. Så här ser det ut i Västmanland. Norberg, den fick ju inga stadsrättigheter. Och Sala, det blev en stad 1624. Kopparberget blev stad 1652. Och Västerås har arkeologiskt undersökt att kunna visa att det finns någon ett bebyggelse redan 900-talets slut, en stadsliknande bebyggelse. Och Arboga och Köping, de är städer på 1200-talet. Kjell Kulblin gjorde den här sammanställningen av hundarna, hur de kan ha sett ut ungefär av 1200-1300-talet. I den tiden var det 7 stycken. De kallades ju härader från 1350-talet och sen delas flera upp i andra härader. Tänkte ge lite nämna kungamakten också, det brukar man prata om många gånger. Och det är naturligtvis ett ämne som är omdiskuterat. Det finns olika uppfattningar om det, jag är medveten om. Och i järnåldern fanns det flera kungar som hade varierande makt och inflytande. Gamla Uppsala, då finns det ju den klassiska Uppsala-kungen. Så finns det de här storhögarna och kungshögarna. Och de har ju tolkats vara representativa för kungar eller liter eller stormän. Och Anundshög och Ströv och Högen är ju sådana som ligger här i närheten. Sent 900-tal, det var ju en period av stora förändringar. Där Uppsala kung, vi vet till exempel att Olof Skötkonung, han kunde ju vara kung både över Svearna och Götarna. Men periodvis var det ju kungar över båda de här landsändarna. Och Birka upphör. Och kungamakten kan man tolka som att de har ökade regala anspråk i den tiden. Sigtuna, Trondheim, Oslo, Sigtuna med flera städer anläggs. Och kungarna börjar slå mynt också, bland annat i Sigtuna, Lund och Norge. Adam av Bremen som levde omkring, skrev sitt verk omkring 1070, han skrev så här. Populis viorum multisunt, det vill säga Svearnas folk är de många. Och så talar de om reges kungar, det vill säga på populis folken. Och det kan uppfattas på så sätt att det har varit ett överkung eller en federationsledare och att det fanns underkungar och jarlar som var vasaller. Men naturligtvis var sådana här överherravälden instabila och kunde förändras. Attulerna, fjärdeland och tiondeland var folkland med olika lagar före upplandslagen. Och enligt Västmanlagen, då var även Västmanland ett folkland. Snorre Sturlason, han talar om folkkungar, tjoddkungar, som styr över ett folk eller ett folkland. Anundshög, det är omdiskuterat naturligtvis, finns olika omfattningar om det, men det skulle ju kunna representera en sån här folkkung. Dateringen är okänd, man har inte grävt in i själva graven, gömman, men kanske är det 600-tal till 700-tal, då sker det stora förändringar för kungamakten. Ströv och Högen, det är liksom, kan vara en parallell till den. I Anundshög så hölls det folklandsting.
Eller det vet vi inte. I Västmanlagen omtalades det folklandsting. Och en teori är att det hölls just vid Anundshög. Men år 1364, då hölls det här landstinget i Västerås. Och senare så var det så här häradsting vid Anundshög. Det här med kungar och jarlar då. Inga kungar eller jarlar är Västmanland känner genom de skriftliga källorna. Men i ett brev från 1164, 1167, 1224, då omtalas jarlar i pluralis. Och i Gutasaga då nämns det också en jarl på Gotland. Så en teori det är ju att det kan ha varit en jarl över varje land eller landsdel. En jarl det var ju en som var en vasall till en annan kung. Så under vendeltid och vikingatid då kan det ha varit folkkungar så här över Västmanland. Och sen kan det ha kommit en jarl, tillsatt en jarl. 1200-talet då blev det stora förändringar. Kungamakten blev betydligt mycket starkare, det blev som en statsmakt. Och då tillsattes det också en riksjarl, Birger jarl där. I Upplandslagen omtalades en titel som heter folklandsherre. Och det var kungens ämbetsman, folklandet. Och sen nämns det också att det var en uppbördsman och den som har länet. Så vid den tiden har olika funktioner delats upp. Nu ska vi komma in på Västerås. Västerås stadslager, det omfattar ett område som är 1000 gånger 700 meter ungefär. Tänkte nämna lite med kunglig närvaro. Under 12- och 1300-talet då hade ju kungamakten sina säten framförallt i Öster- och Västergötland. 1361 då skänkte kung Magnus bort en kunglig huvudgård, det kallas för Kuria, med sten- och tegelbyggnader. Men kungen var ju ambulerande vid den här tiden. Så en teori det är ju att det fanns en kungsgård från den äldsta tiden. En teori, det stod, du kan läsa på tavlan där också. Från 1200-talet till 1367, då omtalades det 29, då utfärdades det 29 kungliga brev i Västerås. 1285, då blev mynthus här i Västerås. Det pågick till 1540 ungefär. Västmanlagen så omtalades det en hjälkare, en hjälpkrävare. 1307, en fogde. Och Västerås slott, det omnämns första gången 1396. I den äldre forskningen ansåg man att det hade uppförts redan under 1200-talet. För några år sedan fick jag möjlighet att göra en undersökning på borgården där och äldsta lagren där hittat ett ben som C14 daterades. Och mest sannolikt är det att den daterades till 1390 till 1450. Det stämmer ju ganska väl med äldsta omnämnandet. Det fanns ju slottslän som inrättades under 1200-talet. Och vi vet inte var det är Västerås och Västmanland förvaltades varifrån, men det kan vara Köping eller Nyköping. Jag tänkte berätta om lite om olika undersökningar som jag tänkte nämna. Kvarteret Habard, Västra Kyrkogatan, Råban, Domkyrkaesplanaden och Östra Kyrkogatan. Tack! Ja, ni ser de namnen där. Något om de institutioner som fanns i Västerås. Det fanns ju hospitalet, de hade en gård, den omtalas på 1600-talet. På 1300-talet omnämns det att det fanns ett hospital. Och så fanns det en själagård, domkyrkan och i kvarteret Johannes finns det kristna gravar. Och vikingabetyda bebyggelse har vi också där. Och Sankt Nikolaj var en kyrka. Kvarteret Helgeanshus och Dominikanerkonvent. Och sen kan det funnits en kungsgård, men det vet inte var någonstans. Det är en tolkad bild av Västerås som jag gjort. Det var en mynthus och kungsgård någonstans och en kyrka på den här kvarteret Johannes. Det var stadsliknande samhälle för årtusen. 1104 då omnämns det att det var en biskop här i Västerås. I stadsparken på andra sidan vattnet i förhållande till var vi är nu. Där har vi gjort lite olika undersökningar och omgångar. Uppe till höger där ser vi man hittar lite äldre rödbod som är från 1200-talet och ned till så var det dendro från 1300 ungefär. Under det är det ungefär 95 cm kulturlager. Och så tänkte jag prata lite närmare om den här sektionen som upprättades där. 2013 tror jag var, det var i Stadsparken. Då skulle man bygga den här nya brasseriet, restaurangen. Då fick vi möjlighet att insamla flera C14 och flera
visar på tidiga dateringar till före år 1000. Och jag uppfattar det som att det är kontinuerligt bebyggt. Så här skulle kunna tolkas som att det rör sig om två olika hus med två olika funktioner. Och här ser ni C14, jag har markerat dem med blått med två sigma, 980-1030, och ni kan titta själva här. Det är en fin sekvens med C14 som indikerar att det är kontinuerligt och att det är från före år 1000. Och jag misstänker att de här stadsgårdarna som har funnits här i Västerås har uppvisat likheter med de Sigtuna. Här har vi två exempel på två undersökningar som har gjorts där. Trädgårdsmästaren och kvarteret Urmakaren. I de tidiga städerna fanns det hus som var funktionsuppdelade. Till exempel i Trädgårdsmästaren så var det en hantverksbod närmast gatan, hus för förvaring och ett kök och ett hall längst bak. Och Urmakaren där var det andra hus med andra funktioner. En rapport som Ulla Bergqvist har skrivit i kvarteret, en undersökning som gjordes i kvarteret Linnea. Och den äldsta fasen där, den ligger någonstans i 900-tal. Det finns ju någon sorts organiserad struktur redan från det äldsta skedet, tycks det som. Så en sammanfattning av äldsta Västerås är Aros omnämns i Florenslistan 1104 som biskopssäte. Aros betyder naturligtvis åmynning. Och västra Aros, det är Västerås. I Florenslistan omnämns också Grassmania, och det betyder Västmanland. Så har vi C14-dateringar från sent 900-tal på bronsgjuteri i kvarteret Linnea på Kungsgatan för förbyggelse som tidigkristna gravarna. Det finns olika definitioner av begreppet staden som jag har fastnat vid. Det är den som man använder i det här projektet Medeltidsstaden. Då menar man att en centralort och en tätort som var permanent bebodd var en stad. Och att det är stadslag och råds och sigill, då det rör sig om en speciell stadstyp. Så jag menar att det var ett stadsliknande före år 1000. Men på 1200-talet, då blev Västerås en mycket stor stad. Det omtalas också ett bjälkaret och hjälkare. Så Västerås var ju en viktig transportled från Kopparberg som en utskeppningshamn kan man kalla det. Norra Källgatan för några år sedan så gjorde vi en undersökning där. Det gjordes ett långt schakt. Då kunde man fastställa att tomten var ungefär 8 meter breda. Tomtgränsen avtecknar sig som grunda diken. I Kungsgatan och Västra Kyrkogatan gjorde vi för något år sedan arkeologisk undersökning. Det tog upp flera olika schakt. Så här kan det ju se ut, lämningarna. Man hittar rester av en stenbyggnad och förmodligen har varit en källare. Och så ser ni i mitten där hur dokumentationen kan se ut då man har digitaliserat den. Mycket av arbetet som arkeologer ut på att göra schaktningsövervakningar i städerna. Om man inte jobbar på landsbygden. Och det är mycket som går ut på sektionsritning på det här sättet. Här är Kungsgatan, det var nästan 4 meter djupt schakt. Då ser ni sektionsritningen ned till där. Och där finns det C14 som skulle kunna vara 1000-talet. Västerås expanderade ju kraftigt. Här ser vi en sammanställning som Ulf Ahlström började göra som jag bättre byggt på lite grann. C14 visar att Västerås expanderade. 1200-talet var ju en väldigt betydelsefull och expansiv period. Och den här tiden blev kungamakten mycket starkare också. Man kan uppfatta det som att de verkligen satsar på Västerås. Kanske är det just 1240-talet som det här sker. Staden expanderade till olika gator och man byggde nya kyrkor. Jag tror att Sankt Ilian uppfördes under 1200-talet. Och så byggde man ju domkyrkan i Tegel. Jag skulle tro att det är 1240-talet man börjar. Och handeln ökade mycket vid den här tiden. Och bergsbruket var i uppsving. Så instiftade man ett mynthus här i staden. Och Hansan hade en mycket betydelsefull roll vid den här tiden. Mycket av bergsbruket som skedde var ju i Bergslagen och i Falun där bröt man ju koppar. Och man transporterade det här landvägen till Västerås och även kanske genom båtar. Så hade man smidig vid Smedigatan. Till vänster där ser vi en undersökning som vi gjorde för några år sedan. Då vi fick möjlighet att undersöka en masugn. Och intill den så fanns det två stycken bergsmansgårdar.
smidigt skeppades ju ut. Sverige var en väldigt stor exportör av järn under medeltiden. Det var en annan arkeologisk undersökning som gjorde för något år sedan. Vid Citytunneln, de skulle bygga ett teknikrum där. Så det var lite roligt att få göra en arkeologisk undersökning inomhus. Då såg det ut så här. Fyra hus kunde undersökas som dateras från 1200 till 1300-talets slut. Det finns indikation på djurhållning, läderhantverk, kopparsmide och järnsmide. Den här gården är ägdes av Heliga gravens gille, så man kan tänka sig att de som var verksamma här då hyrde husen här. Hitta en liten penningpung också. I Östra Kyrkogatan för något år sedan, 2020, så skulle Västerås stad lägga ner fjärrvärme. Då bara så här 70-80 cm under markytan, så kom 1300-talet direkt. Då var det ett golv till ett fähus där för får eller get. Och en avbalkning för svin. Det luktade väldigt illa där, alla som gick förbi för näsan. Och då var det lukten som har bevarat från 1300-talet. Så i stadsgårdarna här har man alltså haft djur för gårdens behov. Av slaktdjur för egen konsumtion. Lite längre ner, närmare Stora torget, så var det ett väldigt djupt schakt som var 3,5 meter djupt. Och där fick vi C14 så här, till omkring någon gång 1200-talet. Och i äldsta lagret så var det dendro, årsringsdatering genom så här dendrokronologisk metod som 1240-1241. Så det var ju betydelsefullt att man kan få så precis datering för någonting. Kanske var det också just vid den tiden som man la ut många av tomterna till Västerås. Drottning Kristina, hon började ju reglera många städer. Den främsta orsaken till det var brandfara. Och gatorna och torg skulle komma i ordning och skick och parallellitet och räta vinklar. Och borgarna begärde också att man skulle kunna mötas med två vagnar på gatorna, för uppenbarligen var det väldigt trångt tidigare. Och instruktionerna till lantmätarna, då skrev hon så här: det tomter som vid torget och de förnämsta gatorna är belägna, sådana män tilldelta bliva, som de kunna och vilja med sköna hus och byggningar, staden till heder och prydnad, bebygga och handhava. Det som ringare medel är att bliva avsides och vid tvärgatorna tomter tilldelta. Så många som var fattiga fick alltså flytta från de centrala delarna. Regleringarna här, de avtecknar sig ibland arkeologiskt. Det här till exempel Västra Kyrkogatan. Till vänster där ser ni något hus, kanske 1400-1500-talet. Och efter regleringen så har man lagt ut en gata här. Så att de som hade tomter här fick flytta och kanske tilldelades tomt någon annanstans. Lite längre upp, norr om domkyrkan. Där var tomtmark upp till 7 meter ut i gatan. Så lite stenar där. Och de representerar alltså sylstenar, alltså på vilka väggarna har vilat. Och så var det lite stenlagd gata. Utanför i skolgatan så påträffade vi ett stenhus med ett valv som hade rasat igen. C14 indikerar att det kan sannolikt ha skett på 1600-talet. Dominikanerkonventet omnämns ju 1244. Och här blev ju alldeles här utanför Munkgatan. Det var ju tidigare en å som fick namnet Lillån. Och förra året så framkom rester av bron över ån här i samband med en arkeologisk undersökning. Då Västerås stad skulle lägga ner dagvattenledningar. Det var väldigt djupa schakt. Till höger ser ni där också Dominikanerkonventet som är inlagt. Det låg ju på platsen där stadshuset ligger idag. Vasagatan var vi för något år sedan. De skulle bygga om den. Det pågår ju även nu ombyggnation av gatan. Men det är inga djupa schakt dock. Äldsta dateringen ligger så där omkring 1200. Till höger ser ni en bild där på hur, vilka lämningar man kan påträffa. Ofta är det väldigt fragmentariskt. En hässja och resten av en smedja. Ett golv och mycket söndergrävt. I Vasagatan där låg ju också en församlingskyrka. Det låg i korsningen med Hantverkagatan. Den är borta och de sista resterna försvann sannolikt i samband med att man byggde Citytunneln på 1960-talet. I samband med det här arbetet så påträffade vi också några gravar.
och de verkar ligga någon gång 1400-1600-talet. Men några år innan, 2013, då gjorde vi undersökning in i citytunneln. Då påträffade vi, tog vi upp ungefär 5 skelett där. Och då låg de i 2 olika riktningar och det indikerar att det kan ha varit 2 olika kyrkor på kyrkogården. En äldre och en yngre, för en äldre i trä och sen en i sten. Här ser ni lite rester av kyrkogårdsmuren där. Och intill det så låg det rester av en husgröv från 1900-talet. Så det gäller ju liksom att försöka tänka till när man ser de här lämningarna och tolkar dem på rätt sätt så man inte blandar ihop olika tidsperioder. Sankt Nikolaj, ungefär där myrorna ligger idag, där låg det en församlingskyrka som omnämns 1311. Det fanns gravar under muren också. Det fanns en gravhäll där som kanske kan vara från sent 1000-tal. Så har vi kvarteret Johannes. Det omnämns i ett skriftligt brev den gamla kyrkogården. Men teorin är att det var en missionsstation och dopkyrka och moderkyrka. Och att den äldsta biskopskyrkan låg på den platsen. Så det är möjligt att de gravarna är från sen vikingatid samtidigt med den äldsta bebyggelsen i staden. Domkyrkan. Uppe till vänster där ser ni Obrands rekonstruktion av domkyrkans äldsta skepnad. Den har varit treskeppig. Och ett biskopssäte omnämns 1103. Domkyrkan i Tegel, den tror jag uppfördes på 1240-talet. 1244 då omnämns det att det fanns ett dominikanerkonvent där. Ibland vet man inte hur det är med de där omnämnande, vad det representerar, om det är klart just då eller om det startar eller om det invigs med den tiden. Och det man brukar ofta säga att de här tiggarbröderna, att de spred konsten att bygga byggnader i Tegel. Så det är troligt att så har fallet även här. Från 1700-talet då finns det en jättefin plan över domkyrkan. Och den representerar, kan man säga, den medeltida skepnaden av den domkyrkan. På 1800-talet då byggde man om och rev mellanväggar där. Så där kan den ha sett ut. Så i slutet av medeltiden då var det 20 kapell här. Och det kallades också för prebenden. Och då, till varje prebende var det knutet en präst som var förlänad med jord. Och prästerna de höll ju själamässor för stormän och andra som donerade pengar till dem. Och då innebar ju då att de här själarna såg för dem och då kunde bli lindrigare i skärselden och färre dagar i skärselden. Man trodde ju att man skulle pinas i skärselden, men i grunden uppfattar man skärselden som något positivt. För att då kunde man renas. Utanför domkyrkan, då vi schaktade där, hittade vi graven precis under trappstegen. Och inne i domkyrkan byggde de en hiss för år sedan. Och då såg jag upp golvet där, eller entreprenören gjorde det. Vi förväntade oss att det inte skulle komma så mycket, kanske några gravar. Men då framkom det lämningar av en mur till en byggnad. Jag tror att det rör sig om själakoret faktiskt. Själakoren, de inrättades under 1400-talets början. I Linköping omnämns det 1401. Och det var en ny typ av att man hade omsorg om allmänheten och om människor så här. Att man gav människor till allmännas själar. Och sen de hade även en social funktion och delade ut mat till fattiga. Idag finns det inga begravningar som sker vid domkyrkan. Det var ett riksdagsbeslut 1815 att begravningar skulle upphöra i städerna. Och då upphörde också begravningar utanför domkyrkan här. Och så fanns det en kyrkogårdsmur. Den res 1809. Och där ser ni lämningen av den som framkom. Och rester av kyrkogårdsmuren finns ju också där i kvarteret Proband söder om domkyrkan. Och de byggnader som är där intill är också medeltiden. Det var ju flera skelett som var tvungna att ta upp då med anledning av att de skulle lägga ner fjärrvärme. Så det var 20 skelett. Och under medeltiden då hade man begravningsdjup på ungefär en aln, det vill säga 56 cm. Men på 1686 års lag så skulle det vara avsvärt mycket djupare, 1,48 meter. Men det var ju så att vi hittade inga medeltida gravar där. Och för sannolikt är det så att de är bortschaktade. Och i samband med 50-60-talet så stenlade man domkyrkoplan där. Och det var sannolikt då man tog bort dem. En av gravarna här var en kvinna som var i 50-årsåldern. Hon var uppenbarligen en storrökare. Hon har en så kallad krigpipa i munnen och där har bildats ett runt hål. Ungefär som lapilok.
Framför biskopsgården, där påträffade vi okänd byggnad som visade sig vara ett gravkapell. Vi hittade också gravar där nere, det var lite bekymmersamt att kunna vara ifrån. Så framkom det en skriftlig uppgift då från 1800-talet här, att det var lektorsgraven som byggdes av lektor Cumblius, och den revs 1810. Kyrkans män och även andra som bodde här i Västerås, de hade naturligtvis behov av föremål av metall. Domkyrkorsplanaden, där påträffade vi ett gjuteri där man hade tillverkat föremål i gulmetall och brons och malm. Den där tomten, det området där gjuteriet låg, där ägdes under en tid av domkyrkan. Så kanske var det just den här grytgjutaren i kyrkans tjänst. Men det omtalas också en grytgjutare med namn Halvdan. Så kanske var det någon som var verksam där, det vet jag inte. Och så var det ett dendro där jag fick ett årsriksdatering till 1382-83. 1288, då inträffade något betydelsefullt. För då vet vi, då omtalas det ett domkapitel. Ett domkapitel skulle ju hjälpa biskopen och bistå honom, och vid biskopsvakanser så tillsatte de och valde en ny biskop. De tog också över förvaltningen av kyrkans gods. Under den nästa tiden var det så att det var biskopen och stormännen och kungen. Nej, stormännen och kungen som tog över förvaltningen av biskopens gods. Men påven ville naturligtvis att det här skulle, att han skulle kunna påverka och styra vem som skulle bli biskop. Och man inrättade en domkyrkostad. Det var en stad i staden. Biskopsgården som finns idag, den omnämns 1429. Det omtalas också att det finns en äldre biskopsgård före 1388. Den har legat på Rubikianska skolans skolgård. Hela det här området var gamla kyrklig jordnatur. Kvarteret Proban söder om domkyrkan ser ut så här. Det är väldigt charmig gård. Det finns ett medeltida hus där också. Där var vi, då skulle byta vatten och avloppsledningar. Så fick vi komma in och göra en arkeologisk undersökning. Där väster av husgrund. Och här var det spännande, för att C14 indikerar just 1200-talet. Och inom ramen för den här rapporten fick jag möjlighet att gå igenom skriftliga källor och kunna fastställa vem som har ägt de olika gårdarna. Gården längst i norr, det var vår fru Prevende. Och domkyrkan var ju invigd i Jungfru Maria. Så det är förmodligen det allra äldsta prebendet där prästen bodde. Även de andra gårdarna söder därom, de var prebendegårdar. Så förmodligen var det just här där prästerna bodde under den äldsta tiden. Domkyrkostaden här. År 2016, 17 och 18 så gjordes det stora ombyggnationer av Skolgatan och Västra Kyrkogatan. Något som är anmärkningsvärt är att alla C14-prover från de äldsta lagren dateras till omkring 1300. Så det indikerar att den här bebyggelsen lades ut här. Det tror jag hänger samman med just inrättandet av det här domkapitlet. Och att det var den här staden i staden, och där bodde de kyrkvänsmännen, kanikerna och prästerna och biskopen med flera. Men även världsliga stormän. Här ser vi några exempel på C14 där de ligger, 1250-1390, och ligger där 1300-talet ungefär. Så hade vi en här där som var från järnåldern, 250-410. Och Västra Kyrkogatan, där var det samma mönster med de äldsta dateringarna, omkring 1300. Så det är så uppenbart att det finns starka argument för hela den här delen lades ut vid den tiden. 2016, då skulle stiftet bygga ett nytt stiftskansli. Det var en lite mindre tomt där. Man visste inte riktigt vad som skulle komma där. Det var lite överraskning, för det framkom ett mycket välbevarade stenhus. Det var ett trapphus och en källare intill. Och trapphusets väggar var ungefär 2,6 meter i höjd bevarade. Hela trappan var där. Man kunde riktigt gå in i ett rum. Det var fascinerande. Och så fick det ett C14 där också som ligger 1300-talet, 1370. Och någon gång på
1600-talet, då river man den bebyggelse och för annan bebyggelse på platsen. Det är så bra att den här gården ligger precis norr om Biskopsgården, så därför kan man identifiera den i de skriftliga källorna. Då står det vem som äger den och att gården ligger norr om Biskopsgården. Så, här. Så då finns en rapport om det här där det är utrett allt det här. Först var det en mästerman, sen var det en fogde och sen fogde vid Västerås slott. Så han hade ägde det här som sin gård. Sen var det en kanik och han sålde det till Skäla koret 1429. Och då, som jag nämnde tidigare, så undersökte vi troligtvis det in i domkyrkan. Sen var det en adelsman, Kopparbergsman. Men stenhusen, de manifesterade och legitimerade innehavarnas sociala position, så de kunde ju liksom distansera sig från övriga stadsinvånare som bodde i trähus. Vi ser också i det här området att det är mycket ringa kulturlager till växt. Men det visar också att man inte hade sysslat med hantverk och kanske inte haft så mycket djur här, utan man levde på annat, fick andra typer av inkomster än de traditionella borgerliga näringarna. Ingen handel och hantverk här. Förra året gjorde vi en förundersökning på Stora torget. Jag tänkte att jag skulle nämna det, för det är ofta många som frågar om det. Inför en planerad ombyggnation, vi har tagit upp 39 schakt. Och frågeställningen var ju då, på vilket djup finns kulturlager och vilken karaktär har det översta lagen? Så får vi se senare hur det kommer gå vidare om det blir någon fortsättning. Sammanfatta det här lite grann, jag har talat om så här. Det har varit konstaterat att det var en stadsliknande bebyggelse under 900-talet i Västerås. Och i Västmanlagen då sägs det så här att tydligt att det finns en stadslag. Och stadslagen, den har, det heter ju Bjerkörätten, de äldsta stadslagarna. Före 1350 då kom det en ny stadslag. Och ordet Bjerkörätt, det kommer ju av att den ursprungligen gällde på Birka. Termen Bjerkörätt finns även i Norge och i Danmark. Och Västerås var ju då en utskeppningshamn av järn, koppar, och jordbruksprodukter och skinn. Och kanske också älghorn och renhorn. Eller älghorn kan man tänka sig också. Det finns ett omfattande fångstsystem av älg längre norrut. Och man får ju tänka sig också att Västerås var en importhamn och en lokal marknadsplats. Och den här gatan, Smedjegatan, den var ju en typ av torggata med bodar in till det. Och man innan 1200-talet kan man tänka sig att Slottsgatan hade den funktionen, att det var en typ av torggata. Det omtalas om det slutet på medeltiden att det fanns 6 kvarnar i staden också. Så många på landsbygden körde naturligtvis in till staden och malde sig säd här. Och så är den här problematiken med Kungsgården där, som omnämns 1361. Om den har funnits tidigare, vilket jag tror, men det vet vi inte säkert. Och så har vi slottet Fogdeborgen som anläggs någon gång under 1300-talets slut. Och i Florenslistan som Christian Lovén har hållit föredrag om tidigare här, från 1104, där omnämns ju Aros som biskopsäte. Och med Aros avses Västerås. Det är nämligen så att Östra Aros, det är ju namnet på Uppsala. Men biskopsätet i Gamla Uppsala då, det flyttade från Uppsala till Östra Aros, det vill säga till nuvarande Uppsala. Då ställde påven krav att namnet skulle följa med. Så Uppsala biskopen sätet där hem, det benämns alltid Uppsala i alla skriftliga källor. Så Aros avses Västerås, ingen tvekan om det. Och 1200-talet var alltså ett väldigt expansivt skede i Västerås historia. Och vi har ju den spännande årsringsdateringen, 1240-1241. Vi vet också från andra skriftliga källor att 1240-talet, det var ett betydelsefullt skede i Östergötland och andra platser. Och Västerås exporterade det här. Och under 1200-talet blev kungamakten mycket starkare också. Det var ju under det århundradet också man skrev ner många stadslagar. Och jag kan säga att det växte fram en statsmakt, och ni vet, kommer ihåg på 1200-talets slut så inrättades också det här Asens stadga. Det blev en uppsving i ekonomin och
handel och väldigt stor produktion av järn inom bergsbruket. Och så i Västerås fanns alltså två församlingar, Sankt Nikolaj och så den gamla kyrkogården. Min tolkning eller teori det är så att den här församlingen från den gamla kyrkogården, att den flyttade till Sankt Ilian och att domkyrkan i Tegel började uppföras under 1940-talet. De skriftliga källorna nämnde liksom ingen församling till domkyrkan den nästa tiden. Det tycks som att den har varit församlingslös i den tiden. Och det är flera andra domkyrkor också som var församlingslösa under nästa tiden. Och församlingen, fanns en annan församlingskyrka i de städerna. Och så här nämnde jag tidigare de här provendegårdarna som vi kan knyta förmodligen till uppförandet av domkyrkan i Tegel. Och efter 1280 så blir en domkyrkostad. 1309 då omtalas den skolastikus i en skriftlig källa. Och det är liksom skolmästare. Och det betyder att det fanns en katedralskola i Västerås här. Det var naturligtvis betydelsefullt att det fanns utbildning för prästerna. Så att de inte bara var verksamma utan någon speciell utbildning. Vilket var fallet tidigare och vilket också var klagomål på det att prästerna inte var utbildade. Och 1505 så omnämns alltså att dominikanerna hade en högskola. Och 1623 inrättades gymnasium. På 1600-talet då började staden regleras. Det var en liten sammanfattning av det jag hade tänkt säga. Här ser vi stadshuset och Ismania. Stämningsfull bild. Ja, då var jag klar med mitt föredrag.